Men där kvinnorna tjänar mer. Och tvillingbrodern levde ett år i rymden och kom tillbaka med förändrade gener. Ja, Nordkoreas utrikesminister Ri Yong-ho som kom till Sverige igår har idag suttit i överläggningar med utrikesminister Margot Wallström. Samtalen är helt inriktade på situationen på Koreahalvön och antas även vara förberedande inför det kommande toppmötet mellan Nordkorea och USA. Under hela dagen satt Nordkoreas utrikesminister i samtal med sin svenska kollega Margot Wallström här inne i Villa Bonnier på Djurgården i Stockholm. Detaljerna kring mötet är mycket knapphändiga. På väg ut sa Wallström så här. So, well, just a word to say that it has been a good and constructive meeting, and of course with attention to the situation on the Korean Peninsula and also the role that Sweden plays with as protective power. Nordkoreas utrikesminister anlände Sverige igår kväll och stannade till på söndag. Mötet mellan honom och den svenska utrikesministern har fått internationella medier att spekulera i om Stockholm kan bli platsen för det planerade toppmötet i maj mellan USA:s president Trump och Nordkoreas diktator Kim Jong-un. Inget konkret talar för det i nuläget. Däremot antas mötet i Stockholm i helgen försöka bereda väg för ett kommande toppmöte. Det är samtal med förtroende mellan två parter där vi har en lång närvaro i Nordkorea. Vi är ett militärt alliansfritt land, så där finns ett förtroende för Sverige också att kunna vara, som vi har erbjudit oss, en facilitator. Substansen, det måste naturligtvis Nordkorea, Sydkorea, USA, Kina och andra stå för. Men vi är beredda att hjälpa till, och det förtroendet upplever jag att Nordkorea har för Sverige. Och nu har vi med oss vår reporter Maria Grill på plats utanför EUD. Är förhandlingarna avslutade för dagen, Maria? Ja, det är de. Vi har precis fått reda på av UD här att för dagen är samtalen avslutade, men att de kommer att fortsätta imorgon. Ikväll är det enligt våra källor en fin middag. Var är hemligt. Vi har ju under dagen här försökt följa efter förhandlingsdelegationen, eller vad man ska kalla dem, för att helt enkelt hela programmet, allting är ju hemligt. Och det vi vet är att de under eftermiddagen sen åkte till fredsinstitutet SIPRI, där de ska ha pratat om hur Nordkorea skulle kunna avväpna sina kärnvapenarsenal helt enkelt. Men orsaken till att det är så himla hemligt allting är naturligtvis att om Sverige, liksom, om det läcker ut, om det inte lyckas nu, så har man ju helt förstört chanserna för det här toppmötet som man hoppas kunna förbereda väg för. Tack så mycket för det, Maria Grill. Statsminister Stefan Löfven blev idag